kommer kisse. Ser vi ett farligt djur. En tigern vad fan är. Kanske ett lodjur. Som ska ha sin föda. Och då ser vi den lite förtvivlad efter detta att äta. Och där ser vi den lite. Kanske en råtta. Men vad kan finnas? Det vet vi inte än. Hon har fått upp ett spår. Nu har skadat ett halsband. Det kanske tyder på något. Hon kanske har unga. Något. Men jag ska göra gravid. Men då ser vi här. Hon kanske ska göra sin avföring. Nu har jag hittat lite jättehittande jordgubbar i Jesus. Man får inte röra vid dem så mycket. Nej! För då kan man bli lite sura. Den här är sur. För den är alldeles lite omogen. Så det är för många rörklingar. Så vi rör inte skiten. Så. Det är goda gubbar. Det går inte om det ska vara flöskiga kudar. Jag ser om det ska... Det får vattnas till lite. Ja, som han sa här med Olle, att man ska vattna gräset varje gång det börjar öska. Innan det blir regn. Vet ni vad jag såg här inne? En stor brun björn. Det var en läskig upplevelse.